och själva händelsen, Niklas? Jag är glad att de tar, att det blir ett straff. Jag var lite orolig tag att när Putin skulle komma och kolla på finalen här, att de skulle vika ner sig från IIHF och låta Schnarrock stå kvar i båset. Det tycker jag är bra. Vi tar bort Schnarrock och tittar på Rickard Grönborg. Jag gillar Rickard Grönborg jättemycket. Det är en framtida förbundskapten. Det är han som driver mycket i laget. Och jag hade själv kunnat gjort de här sakerna om jag hade stått i båten för ett antal år sedan. Men för Rickard är det jätteviktigt. Han hade samma grej i junior-VM när ryssarna efter en match provocerade de svenska spelarna förra året också i VM. Så Rickard har, det är både hans styrka och hans svaghet. Det gäller att behålla engagemanget men inte gå över gränsen när man har rätt kavaj på sig. Så att en riktig näsbränna för Rickard som är en jätteduktig och en framtida förbundskapten. Vad tycker ni där hemma om själva straffet, alltså en match för Schnarrock och Grönborg? Är det för milt när han är vår VM-app och tyck till?